Jag säger det i mål, för inte det. Kolla här nu. Ja, du kan trycka på. Okej, okay, vi kör. Ja. Kan den ligga på? Ja, det kommer sladden ligga på. Vad sa du nu? Sladden ligger på. Vad ligger på sladden? Du kommer döda dig. Nej, ta den! Ta den! Nej, det är ingen fara. Ja, okej. Okej, kör. Men nu kör vi. Jävlar, vad rör den blir? Åh, nej!